Hej och välkommen. Då tänkte jag så här att den här gången ska vi titta på en gammal Orsa polska. Den är efter en spelman som hette Karns Hans Hansson. Och jag vet inte så mycket, jag har googlat men jag hittar ingenting. Jag vet inte riktigt när han levde och så här, men det känns som att det är en ganska gammal Orsa-påska. Och när man spelar den så tror man att man spelar i någon slags mollskala, men det är de vanliga D-dur-tonerna. Det är bara det att den börjar med ett G-dur-ackord. Alltså helt fel, om man får säga så. Alltså, det stämmer inte med den klassiska harmoniken, eller visharmoniken, eller rockharmoniken, utan det är, ja, egensinnigt, skulle man kunna säga. Den går ungefär så här då. Konstigheter. Och det är ju det som gör att jag tror att det är en väldigt ålderdomlig låt. Långt
innan Orsa fanns på kartan. Det var ju så då. Nej, nu ska inte jag göra någon historiebeskrivning här som jag inte vet. Men jag vet att stockholmare kunde ta sig till Leksand. Och det var alltså då i början på 1900-talet. Och det här är ju ännu längre tillbaka. De tog sig till Leksand. Sen var det om man kunde få tag på en båt. Eller en båt. Ja, någon båtägare som kunde köra vidare. Annars fick man gå runt hela Siljan. Det är ganska långt. Så att Orsa var väldigt isolerat. Och byarna utanför Orsa var ännu mer isolerade. Så att de fick ju inga signaler från den stora världen utanför. Så att det här var 250 år sedan eller något där. Då höll ju Beethoven på och härja nere i Europa med sin musik. Men den kom ju aldrig upp till Orsa. Och det är därför jag säger att de spelade, eller de gjorde låtarna fel. För de visste ju inte det, så att säga. Och det är det som gör att de blir så bra nu. Eller så intressanta. Okej. Den här börjar alltså på ett G-dur-ackord. Fast den går i D-dur. Den innehåller lite rytmiska konstigheter också. Någonting som de spelmän jag har pratat med, de kallar det för stor triol. Och det vet jag inte riktigt vad det betyder. Men den har såna här att första taktslaget är liksom tomt och så kommer andra taktslaget. Vi ska se om vi hittar någon sån där. Och vi tar det andra reprisen. Det var ettan. Och där kommer tvåan. Alltså ettan är tyst. Som i reggae. Eller när man spelar bas i reggae-musik. Så hoppar man ibland över ettan. Intressant. Troligen ingen som helst koppling. Kommer jag på nu bara. Men okej. Rytmen i den här är lite speciell. Alltså. För att det kommer alltså. Ibland kommer en ton på ettan. Och ibland kommer den bara på tvåan. Liksom. En, två, tre. Två, tre. Jag tar en gång och så stampar jag onödigt mycket. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre. En, två, tre.
Jag tror att vi tar den lite sakta också med det. Nu spelar jag bara i den ljusa oktaven, men det blir ju samma i den mörka. Vi tar det lite sakta med det där rytmiska. Det är inte så självklart. Men då tror jag att du har det mesta som du behöver för den här låten, som är ganska konstig, men väldigt bra. Thank you.
Sådär. Det får för luga. Jag kan ju nämna att när jag började spela låtar, dalalåtar på fjol, så tog det väldigt länge innan jag vågade mig på Orsa-låtar. För jag tyckte de var så konstiga och de verkar så svåra. Och de är både konstiga och svåra, men inte rent tekniskt, utan det är mer musikaliskt att få till dem. Lyssna på Björn Ståby och ja, de här och Moreus-pojkarna och de här som kan Orsa-låtar. Och så kan du ta tonerna, tror jag att jag spelar rätt. Men hur det egentligen lät i början på 1800-talet, det är det ju ingen som vet. Så att, ja, nej, gör som jag, gör din version. Och ha roligt. Ja, där var det. Ha roligt. Tack för idag. Vi ses nästa gång.